Ja, nej, spännande. Det lär väl bli en duell som sagt i toppen med framförallt då BK Häcken, och de har ju verkligen tappat spelare. Hur lyder din analys då, Robert? Dels vad laget gjorde bra förra året och hur du vill sätta din prägel på årets BK Häcken? Nej, men det blev på något sätt när jag analyserade hur de spelade innan jag tog över att de förde alla matcher och etablerade spel och kände som de dominerade matcherna, men de hotade inte så mycket utan det blev ganska mycket passningsspel och hålla bollen liksom, och då blev det en del knasiga kryss för dem, ska jag vilja säga, som kanske gjorde att de hamnade efter Rosengård. Vi vill väl spela lite mer varierat i år och lite mer rakt och försöka verkligen komma till fler målchanser genom att både gå över dem som vi gjorde mot Kristianstad och också genom dem på olika sätt. Så att min analys är väl att vi ska skapa mer målchanser genom att spela lite mer rakt framåt. Landslagskompisen till dig, Jojo Elin Rubensson, spelade någon form av falsk nia i sista gruppspelsmatchen mot Kristianstad. Det tyckte jag hon gjorde rätt bra. Är det någon tanke som går vidare med Rubensson, eller? Ja, alltså, hon är ju en forward i grund och botten. Har ju spelat mycket av sin ungdomskarriär där. Med Ruben får vi ju en fart framåt. Jag tyckte att det var väldigt skönt att spela med henne. Jag tycker att vi hittar bra kombinationer. Så ja, absolut att vi kan använda henne där som ett vapen. Om man ser på omsättningen i truppen och i övrigt, så är det väl klart att från förra sommaren med Filippa Angedal, Stina Blackstenius, Julia Sigotti, Olme och Emma Kullberg. Det är ju fyra A-landslagsspelare mer eller mindre. Har det varit en svår vinter, Johanna, att liksom få ihop en ny grupp? Nej, det skulle jag väl inte säga egentligen. Det är klart det är tunga tapp, självklart. Men jag tycker att vi hittar en bra grupp här också. Vi har en större trupp i år med många som är med och konkurrerar om både startplats och truppplats. Så nej, jag tycker att vi har fått ihop det jättebra och att flera kommer fram och tar lyft också. Vi har valt att gå en annan väg i år. Förra året var det ganska mycket samma elva som spelade och den var väldigt stark. Medan det var en del unga som kanske inte ens var nära att få spela så mycket. När vi kom till Champions League och vi tappade några och några blev skadade, så stod jag där i sista matcherna och hade ett väldigt tunt material. Så i år vill vi ha fler potentiella landslagsspelare, men som kanske inte är där redan nu. Men att vi har rätt många olika spelare som kan gå in och spela, och då tror jag vi utvecklas mer och kanske blir ännu mer slagkraftiga i höst. Så att, hoppas att vi står oss bra redan i år, men jag är övertygad om att när hösten kommer så kommer vi ha 22 spelare som är redo att spela Champions League-kval och förhoppningsvis ta oss till Champions League. Så att det är en strategi vi har valt, och klubbens perspektiv så är det Champions League viktigare än Allsvenskan, vilket gör att vi måste tänka att vi ska vara så slagkraftiga som möjligt när Champions League-kvalet kommer. Ja, då svarar... är det lättare att ta sig till Champions League om du vinner serien. Så att, ja. Ja, du svarade ju nästan på min nästa fråga då. Just den värderingen. Det blir en lite krångligare väg när man inte vinner, men som du sa själv, det är viktigare ur klubbens perspektiv att gå till ett nytt gruppspel redan i höst, eller? Det är viktigare, det säger de rätt upp och ner, och då är det så. Det är någon som bestämmer liksom. Men om du tänker ett år till då, så är det ju viktigt att vinna serien för att ha ett bra kval nästa år igen då. Så parallellt så behöver vi vinna serien också, så att det är inte så mycket att tänka på. De vill att vi vinner serien och att vi tar oss i Champions League. Då vet vi det, så får vi försöka fixa det. Finns det någon anpassning, eller vad ska jag säga, Robert, i så som du har skruvat på Häckens sätt att spela fotboll, kopplat till att göra det bättre, dels att ta sig in i Champions League, men väl i Champions League, att också kunna vara mer konkurrenskraftig där? Det finns två detaljer jag har gjort. Det är dels att vi har börjat träna mycket hårdare. Vi mäter dem med pulsklockor och lägger till fys egentligen alla pass. För att när vi mötte Lyon och Bayern München, så var det ganska slående att de orkade 90 minuter och hålla ett högre tempo med allt de gjorde. Vilket gör att där måste vi upp ett tack eller två för att liksom kunna konkurrera. Och sen var det väl just det att de har större trupper. Mer trupp, alltså mer spelare som är på den nivån. Vilket gjorde att när vi höll upp det i en halvlek så bytte de in 3-4 andra halvlek, och då var vi körda liksom. Så att vi behöver ha fler spelare som kan konkurrera på den nivån. Men nu fick vi bra erfarenhet förra året hur vi kan spela mot dem en stund. Men vi orkade inte i 90 minuter. Liksom. Nej. Om vi hakar på direkt då, det jag och Robert avslutade med där. Han har gjort om en del. Det ser inte ut som att Grens Häcken, och de går kanske mot ett mer rakare spel. Tror du att det kommer drabba dem i Allsvenskan, men kanske gynna dem i Europa?
Jag tror de kommer kunna spela både rakare och när de behöver det, men också kanske liksom hålla bollen när de behöver det. Men det som han var inne på här som jag tycker är väldigt spännande, det är ju att se den här fysiska aspekten. Det är en annan intensitet på träningarna. Vi vet, eller jag vet från spelargruppen, att det är en större tydlighet nu än vad det var, har varit tidigare. Men också det här att det är besök i gym före och efter varje pass och på träningarna, så är det den här intensiteten som vi har sett Barcelona komma med. Det är en bra bit, väg dit, men det tror jag kommer vara lite märkas och synas på deras spel under sommaren. Filippa Angedal, Stina Blackstenius ut. Det är två ordinarie spelare i Gerhardssons landslag. Det är tunga tapp för vem som helst. Det hade ju varit tunga tapp för liksom Manchester City nästan också. Hur ersätter man det? Det som jag tycker låter spännande här, det är det raka spelet. Det tror jag är det ganska smartaste man kan göra. För att Filippa Angedals kompetens som fotbollsspelare är otroliga skicklighet. Det tycker inte man lyckas ersätta alls under hösten. Det var oljan i maskineriet. Och hon är så pass unik i det. Så jag tror det går inte att hitta. Men det finns ingen som spelar i truppen heller. Däremot så finns det en massa offensiv kraft. Liksom både offensiva mittfältare, kanske inte de klara forwarden, men många där uppe som kan vara nära straffområdet. Så att spela lite rakare tycker jag inte är helt fel. Så det är väl ett sätt att ersätta det. Och sen faktiskt ut till de som finns i truppen, tänkte jag på danskorna, att blomma ut nu. För det är ju liksom landslagsspelare från Danmark. Det är klassspelare. Mm. Elin Rubensson, ny roll mot Kristianstad, sista gruppspelsmatchen i cupen. Sen gick hon sönder mot Hammarby i semifinalen. Ser du henne som nia? Jag är uppvuxen med Elin som nia. Jag har ju spelat ihop. Jag vet att många funderar lite kring hennes roll där. Och det är svårt att säga om hon kommer vara den nya Blackstenius. Det tror jag kanske inte att hon är. Tufft. Ja, absolut. Verkligen. Men vad jag tror är väldigt intressant i deras filosofi, det är ju faktiskt att engagera fler spelare. Fler spelare kan ta upp fler roller. Stine Larsen kan vara både target, hon kan vara sexa, hon kan vara offensiv. Hon kan faktiskt spela på fler positioner. Likså Elin Rubensson. Hegerberg. Och då också Anna Chicky som egentligen är en ytterforward men spelar ytterback nu. Där tycker jag också man får in offensiv kraft fast som en ytterback. Så någonstans så tror jag de tänker väldigt rätt att få fler spelare redo för viktigare matcher. Och sen kanske inte det blir bländande spel alltid. Men de får ett djup som jag tror, och de har sett piggare ut. Och det går lite i enlighet med hur de har tränat också, verkar det som. Att de verkar mer redo. Kommer bli bättre och bättre kanske över den här intensiva våren också. Mm. Johanna Rytting Kaneryd som vi hade med här sticker ut. Hon har ju också slagit in och får väl också nästan betraktas som ordinarie nu. Siktar nog på att vara ordinarie i sommarens EM. Kan Häcken behålla henne? Ja, det är en befogad fråga. Hon sa här förra veckan att jag aldrig varit i så här bra form. Och det är väl ett resultat av den hårda träningen då. Och det ser man ju på henne. Hon har ju både styrkan och snabbheten liksom, och fått självförtroende. Det som hon kanske hon fick väl det i slutet av förra säsongen. Så att, det är klart att efter ett EM och ett lyckat EM och, så kommer det stå stora klubbar och vilja köpa loss henne också. Men nu har de ju i alla fall kontrakt. Mm. Så då får de ju pengar åtminstone. Exakt. Vad tror du, Per? Nej, det tror jag inte. Nej. Jag tycker att så bra som hon har sett ut i både landslaget och sen när cupmatcherna så är hon... Vi ska vara glada att hon är i den här serien. Och ta vara och njut av henne, för jag tror att hon kommer bli uppköpt. Den spelartypen som hon är, och storklubbar gillar det. Så att, jag tror att hon kommer att gå i sommar. Lite trist känslan. Att det skulle vara ett statement från Häcken om man kunde behålla Rytting Kaneryd. Framför allt också när deras stora nyförvärv Rosa Kafaji tyvärr olyckligt gick sönder. Vad tråkigt, lägga så mycket pengar och så får man aldrig se henne under 2022 i alla fall. Vad tror ni om Kafaji på sikt? Förhoppningen är ju att hon kommer ur sin rehab starkare som många spelare gör. Nu har hon ju åldern med sig. Jag tycker det är otroligt tråkigt, precis som alla andra. Och framförallt att det här skulle kunna vara nästa steg i hennes utveckling. För hon, jag vill inte säga att hon stagnerar hos AIK, men det... Hon var bra, men inte riktigt hela vägen. Och det hade man kunnat säga i Häcken, så förhoppningsvis så får hon det klivet längre fram.